Namaste och välkommen till dagens wellness-tips som idag handlar om balansyoga. Jag brukar också kalla det för vata-yoga. För inom Ayurveda så har vi en dosha, en så kallad energi, som kallas för vata. Och ibland när man måste dämpa och balansera den så handlar det just om att dämpa stress, jorda sig och landa i det vi kallar för medveten närvaro. Och då passar det bra att göra tre små yogaövningar, gärna nära ett träd, så man får lite hjälp då just med balansen, som ändå är en av de mest utmanande saker inom yoga. Så ställ dig upp nu framför kameran eller telefonen så får du hänga med mig på tre sköna balansövningar. Placera händerna framför ditt bröst och börja andas. Vi står i bergposition och du kan också fokusera blicken framför kroppen på en punkt. Varje gång du andas in så släpper du lite mellan händerna och när du andas ut så aktiverar du styrka mellan händerna. Fortsätter du att andas lugnt in och ut. Vi sänker långsamt armarna ner längs sidan och går vidare till övning nummer 2. Håll handen lite mjukt och försiktigt på trädet eller balansera fritt om du inte har något träd. Och sakta nu börja lyfta upp ett ben bakom dig. Blicken är fokuserad neråt och du andas lugnt. Och innan du fördjupar positionen så känner du att du liksom har med dig kraften ifrån kroppen. Och sakta, sakta böjer du dig så långt fram som det känns bra. Blicken är ner mot marken. Handflatorna pekar neråt. Det här är en väldigt balanserande, stärkande och jordande övning. Lugna, djupa andetag. Och så bara sakta, sakta ska vi komma tillbaka upp, tillbaka till vår bergposition. Placera händerna igen framför bröstet. Vi bara håller blicken neråt och vi går tillbaka till det djupa och medvetna andetaget. In och ut genom näsan. Sen sänker vi armarna igen och vi gör samma sak på andra sidan. Börja med att alltid röra dig i slow motion, för det är det som dämpar stressen mest. Att röra sig långsamt. Var fokuserad på att andetaget är med och så sakta, sakta fördjupa dig in i positionen. Handflatan pekar neråt, blicken är ner mot jorden. Ta djupa, lugnande andetag och bara känn hur du sträcker, aktiverar och balanserar dig i kroppen. Och sen tänker du slow motion, rör dig så långsamt som möjligt på vägen tillbaka till bergposition. Vi landar där och placerar nu istället händerna bakom kroppen. Försök just att få ihop handflatorna för att öppna upp axlarna. Lyfta blicken upp på trädet, upp där högst upp bland alla bladen. Och bara lugnande djupa andetag medan du balanserar mjukt och försiktigt. Det kan vara svårt i början att placera händerna här, så det går också bra att bara lyfta dem bakåt. Övningen handlar om att öppna upp i axelpartiet och lyfta blicken uppåt. Därefter ska vi bege oss neråt framåt och det här är riktigt bra för ryggen. Då kan du också böja benen lite om du känner dig lite spänd eller har lite ont i slutet av ryggen. Och så låter vi händerna sjunka ner, krama runt motsatt armbåge och bara hänger ut. Ingen spänning, huvudet slappnar av. Du andas lugnt och mjukt och försiktigt. Sen låter vi händerna komma ner mot fötterna. Andas in, lyfter upp lite grann i bröstet. Och när vi andas ut så börjar vi sakta komma djupare, djupare, djupare ner. Tills vi sitter på huk i en liten balansposition. Här kan du välja att bara sitta här och sjunka ner och slappna av i ryggen. Eller så kan du lyfta upp lite grann och komma upp med händerna framför bröstet. Titta ner mot den vackra naturen, ner mot marken. Observera träden, observera bladen. Och bara andas lugnt och meditativt. Flytta händerna strax ovanför ditt huvud. Försök fokusera på att hålla kroppen så stilla som möjligt. Sen kommer vi tillbaka med händerna framför bröstet. Placera händerna ner längs sidan. Sträcker ut igen. Men behåller lite lätt böjda ben. Och så rullar du upp. Ta hand om hela ryggraden som kommer upp. Kota för kota tills du sträcker dig upp. Och bara placera händerna tillbaka framför bröstet. Lugna, djupa andetag. Och försök att tänka att när du andas in så andas du in harmoni och balans.
När du andas ut så tänker du att du andas ut all stress och oro. Så tänk att inandningen är positiv, allting som du vill förse kroppen med. Och på utandningen så släpper du taget ut med stressen, ut med oro, ut med trötthet och allting som du inte vill ha någonting med att göra. Så tänk på det här att lite yoga ger jättemycket. Kroppen tänker inte, ha, har jag gjort 5 minuter eller 15 minuter, utan den tänker på att du har gjort någonting som är bra och den responderar med att ge dig positiva känslor, positiva signaler. Så lite yoga varje dag, lite balansyoga framför allt. Jobba på balansen här och nu. Tack för att du har tittat på dagens wellness-tips. Namaste.